Vi måste ut. Ställ dig upp. Varför säger du det? Det var väl ingen vass. Du inte ramla i. Nummer två. Vi kan lägga någon i bjärskyn. Och så vill vi lägga någon och fjörgen här till innan. Vi är ju fyllt upp där med militärskåten. Hoppa! Det är bra Bosse! Så bara ligger man och guppar liksom. Skitskönt det. Det är mina SM-baggar. Man kan glida in i vattnet. Lena. Ja, varför hämtar sin far då? Ja, sådär är ju lugnt. Så man benar på sidan, då går det upp tjockiga. Ja. Så får du en annan spets på grejen. Vad blött du. Ja. Nu kastar min tallrik. Lite färska havskräftor? Nej. Jag provar en sån. Läcker. Du kan inte ärva den här. Ja, jag lärver den. Att det var inga stora klor. Okej, filma lite. Tänker du? Och killarna, de är ganska språkiga. Han är ju en kille. Eller hur? Det är Johan som sitter på övertar britt. Alla gäng, sorry. Du ser det. Skalar man dem på samma sätt? Det är SD-klöfta. Till psykologen jag har bankat på dess port. Jag vill ha något som bränner bra och gör mig skitfull. Jag ser ju inte vad det står. Expedenten. Expediten. Expediten sa god. Var är vi någonstans? Kan inte ens melodin. Nej, nej. Så ena kvar. Ja, det är lite olika sorter. Det finns lite cider och lite smaskens. Ja, men precis. Ja, men det är inte coolt. Okej. Okay. Kom igen nu!
Lite fel. Bra!